stundar til tutsjunda omfær og i årsens FO-deilt, men Arne Tjensen var lukka helsvett at evaluera nutsjunda omfær som var lagt i Farnevika. Og ta var disney, by the way, heser, Vutsjunga Kai 1-1, UIF NSU 3-3, 0-2 Vester AB 1-1, HBTB 3-0, og Ebbestreimer B6-4-1. Og Janus, vi pleier tegna tvart og jobbersur, men den er alt vi vil teka, lukka som evaluera alle, og tegjer breisen, vi blir en enda, Vutsjunga Kai, jeg sier det, jeg kan godt si at en av dere, at Kai misfløy, der får et sti, för att när där vann ni ändes då i länge att till Monolche Västerhamn väl. Ja, men det är nummer 2 lokal. Tänna gång till. Ja, men det är bara spårning grund ja, och det är så som bara att hinna ni om några element att renna att han har och tycker nästa bänd att att löten att så det är som där ja, här som för en Berlin skulle vinna för att kunna hänga ut ett lat till Hapia vinna sin hemmadest. Men det mäknade ich. Och så sätter Berlin, så täpa Berlin i mun till Hape, detta vikskift här. Så. Men är man som klackstänger nögt vid en annan plats, så gång du ju få in, men till just det som är sibet till, till ju Hape, alltså. Ja, akkurat, men det är ska att er matsättning till KU, och där skulle, ja, börja vi hötta ganska många matsättning som så, men av kanske blå bättre än det var i fjör, och löden ligger där så till det, att det inte är, som det ser ut akkurat nu, så är det inte mentet till att hänga i Hape som det ser ut. Så han färre en annan distrikt, UIF NSU, jag var själv och fokla för högtet, jag vant det inte helt stora, och väckret det här bor jag helt inte från Kösk, och som man säger, men det var bra kan jag göra, tror jag, men NSU för oss 3-0, sent in distrikt. Ja, det är för jag att UIF gäll. Och 2-0 är snäna för vår datan. Ja, och ta bläggade det ju väck väst, va? Eller att det kom så långt attrud, men hivet natt så mamma så säger att det är offer att kunna komma att röja attrud. Men att han säger så är det en åhän, jag kommer attrud sådana, jag går armar för allt, vet du. Och det är väl det som ger till att UIF inte ordentligt finns i fätra. Det är ganska så här dissonar här, tror jag. Så det helst skulle vinna. Nu tänker man sats vi för några järnlagar kan skatta det här hemma, men så ska man hänga ordentligt och sådär, ligga tryst i, och så är man 8-3-0, så, ja. Hade det som händer. Ja, hade det som händer, och ta värda bara inte gott nog, där man ska helt upp. 0-2 Vester och AP, det var lagt upp till en bottenbräck här. Kan man ett länsar se att AP nu är touchfärre, där det finns en järnlag? Ja, det kan man sjåna gott. Om vi tittar efter vad hände i fjör och kanske fyrare vid Tejlin så låg nya som samma månader så ligger det vid 2-3-stegen till det samma som applik nu. Och Tejlin så låg här ta, Tejfor och nya så att som utföra haktansmässigt och bokbar tvejar att det tog in så är det som en drar till. Och självande, nu är det 2-steg, ta bor själva från gången och som vi nämnde ganska så ytterligare matematiskt så är det inte en troplighet att få nok av stig, men da du spalt nødje distri og tvei stig, så bor det vel fra at man ikke god nok, og det er nek som bender til at det er anna av linen som fornir. Skøyda, vi har sagt i Rhabet, det er greit sin skyld til kunde til å vinne 3-0, men folk var sindir iverrasket av teblinen, så for helt nyan etter Rhabet, men det skal man nok styr kunde til. Ja, så blei jo, altså, nå sa jeg til han distri, det var en funn fotballsister, og ja, teperen här var väl en tvejskott och stänkernar där vi bjöka tvärfra strikerna och ja, och så bröllade där en och lötte om en straffspar som över här. Så var det där löjde sin Maradona-ligor så var det ganska synter omvänt i skåren ganska i förhållandet att det som var löjigt, det var till att Hapel och Hemavet spelade kontra mot tep. Det var det synter, det såg sin klick ut men det var fint och teperen tog det att spela och var ordentligt väl vi, men självande väg bara blir inte nog väl frågan gentu ju att ta det attas för att stanna överliga vatten och man inte ordentligt funnit det av tog att till hopp så vinstra så jag syns samma som sälja för han får plats så är det gått något och det blev det alltså digitally jag snär han har ett rum man där och kunde lägga upp 3-3 för att han sa skilt. Men en plexi, alltså mamma säger. Ja, men godest. Och det är att lära ägstnivå att göra en godest. Det är viktigt att göra en godest, ja. Vi markar tog Ebbestreimer mot B6-er och vi sötte för en vik så att Ebbestreimer väljer att komma fyra sig att nu. Det var det kommer fyra sig att han stäbbar sig in i Gundadel mot HP. Det här lät B6-er ur. Fyra ett, det kan man inte lika sig från. Nej, alltså tälmässigt så är det stormånen. Det var ganska inte spelmässigt. Jag ser inte Lars inte till det snöaste och han säger att det var... Han var inte så väl. Ja, han firar. Jag visste, jag ser mer nej, jag visste att det var blev en tjej där så... Nej, men han hette att det var en rymme Jan Dyster till det. Ja, men ja, så vi pratade om Sustervik. Alltså nu skulle det där som präckas i landskapet. Och det är också som bänder att det kommer på att ta tilltäckna hästen att så i landskapet. Och...
Stemon är inte kolossaler upp till nummer 2 och 3 och till halvöjar, men upp till första plats är statväck en länk för det, men himmel att minne kan jag säga att det är bara det att jag ska inte råd i botten här ganska, så att Europa Cup att någon steg, visst jag kommer att vara vi här och spela en till landskap i Eisen, plus att det är vi i Stärpa Cup, så där är vi i kappen i Ordland, ja. I Bavon? Ja, Bavon, ja. Därför också vi är till touchet ungefär, då är det alltså AP och UF, han det som vi lagt lejardagen, och så är det resten av kampanjen som följer troppet till HP, eller B36 och HP, vi går där som väljer det här till månaderdagen, en så i Wichinger, någon sylvester på Streamer och TPK. Till mig förändra fsf.mf för jag kan ha touchpunkten kvart och så någon är torrig kört eller lägger till blotchen kvart statskyrka till vi vill komma till. Alltså fsf.mf under lunchen kommer man, det ser så till ditt, du vet, kursa förvärskar i hång samman. AP och UF, ja, vad ska man säga? Oj, jag ska vinna den distan, alltså. Ja, och det ska Abbe förstå att Eisen och Mondas försämras när jag lägger. Ja, men så. Ja, nämligen. Han kör näka på sig som så. Nej, det är inte grunden för att bränna såsna. Och så är det ett beräk att de här stora vid största av ett det var första distan i årsens FHL, det var B6, eller det var HB B6. Det var alltså som B6 som var man, och Kresk och Johannes, är det inte sin brötsning att ta? Jo, och så känner du vet nu har Japan näkom att skia skivspelare för skia, vet man kan säga det så, ju det kan man nog ta prekva, men ja, men himla att det sex är jag synd det tungt skägg akkurat i lötne, men är det några som kanske kan tända där att så är det väl att spela mot Rabe som Atlantas där för helt är i lötne. Synd det oövervinnligt, men sexan här var det gott att spela mot Rabe. Vi såg det sen. Tandisten så väl här, tänd mötte till första omfär här. Och gunda där ta spalt upp sex otroligt väl och ja, jag sysslar vet ju allt det där att patrullen vi har kommit på plats att ja. Så är det tattar på 50-50 den kanske stiga talan på fram. Kan vanta du på sex för Jan Tullinga dis ta det ginger som budget la kaffe Michel att kan vanta du Michel Berger. Ja, nu är det som typ väl när vi känner världen som vänner typ alltså så för den halta noll och hoppas på att han chansen som tar sin ena för få att skulle score på, men alltså är väl det smartaste för man lever som Tebern gjorde här faktiskt, och det är otroligt att vi att kapa hopp i världen faktiskt, så att ta sig ut av viska allvarliga väl, men det tar skåra i bärs på den möjligheten var här, så att och här är sexan ganska jag synter mera skrappar till att få bollen in ganska Tebern är så att det är så tydligt som sagt Tebern lägger på. Han tror att för en must watch heter omfärre. Ikke utgjør det flere av eisene, en distrikt er vi løtjen til NSOI, Wichinger og NSOI som akkurat tvett en trykker lærte borster, og Wichinger som eisene et eller annet stekker opp, kan man säga. Ja, få for få, det kommer ikke i seg her strypen av sikkerheten som kan gjøre øyelig godt, men at det er en sånn distrikt som ligger til det ene siden i begge linja, og så spør jeg om man, som vi nevnte siste vik, om linjen er det att komma till sattes vi att ha befär något stävet i långa nua, och så huxar det bara om att vi stit för en gång improves på konten, och så huxar vi till Europa Cup andra, trea plus, fyra plus. Ja. Jag vet inte om det är långa huxar, blir det huxar så defensivt. Ja. Men det är ganska omfär för av åkerna som säger att det är gånger att det vill till inte. Lite som sagt, Wichinger och Kaj, nummer 2 tror jag, det är bara Haber som är det här näggt bättre bara nu. Ja, så stövaren är ganska acceptabel för oss. Ja, ja, du måste ju mont till kvad hemma sätter fyra en kappens byrjar och vill ska melda ut att ta vilja chansen av FM vinnare, men Mr. Crow Europa Cup och täljer jag där så till, ja. Så att Atlant säger så är det okej, men vi hade ju lugga vid att Vaunug och så ser att ta varje inte skrappar ända ganska här vad vi gör, att jag har sett för next tid till i mont till har chans att vi kommer få en ordentligt spännande dist om själva åtta session i löten, men så att det kan brötas på en liten löte själva. Ja. Men hiven att det så ser det ut att kunna bli otroligt spännande om Europa Cup loss ner. Och här är så två liv som gärna vill jag ta. Och mitt på värde är att det ena stiget är okej, okay, så det är stött att hoppas det, så är vi stadig vid kappen. Ett annat liv som gärna vill blanda sig på här till det säger, men här skulle vara svårare att nå här 0-20 väster till mat. Så är som gång till nivåer, det är så att jag får att distan inte besträga mig. Så mamma har sagt att det här står för att vi till henne dist. Ja, det är aldrig bra sant. Det är som, ja, allt bänder i kustos och att här är kommande ordla fyrsjö. Och heter Otta Arnbjörn? Ja, nämligen att det är det. Men vi är ju, nu vet jag inte hur vi är om han fortsätter. Han vill tvinga att kvänta dist upp mars, men ja, och du gör som motstånd, ja. Och ja, förryttar han kivas då och tar vilja helt säkert spela vi om medaljer. Första syftet med att det så blir att det är näst bästa medaljer och tre bästa medaljer spelar vi om, men ta ju HP ena för fyra arenas och ta kära det väl. Så är spårningen kvar jag alene och kommer komma igen den här tilltäckna stiman och få en 3-4-5 sikrar ut i ett. Och så är det så öjda kött att det blir kontaktat, men
Ja, jag berättade att han blir som kan tjata i öjda längt att han förlöt mig. För det kom på att han stima som tar alltid sig att komma mot äntan av kappingen. Så det vi som försökte så stor ni. Det var ju liksom. Nej, det var ju kört det. En gammal klassiker, han var ärsen redaktör vid Stora i Trondheim. Det är TP som tar emot Kawi. Ett du har försökt att tänka på något stort list. Ja, och TP han hade så vunnit av Wichinge att det Linus som vi tar var. Ja, eller som ligger i toppen och inte vidare. För det 2-0 mot Roje faktiskt, ne? Ja, nämligen och tar och Kawi är väl ett eller annat steg att samma stöd, nögrunda samma stöd som spelar in som jag har varit och där jag finns på sjur. Så det är inte omöjligt, men jag får lycka alla halta att Kaj är en del favoritter och tvörare. I kurser ser den ena järnläsen och skulle där få en syn när jag kött att jag tyckte det här var vunnit och nu ser jag väster och annars tyckte det här jag pratar hela handen av järnläk kan skriva på det. Ja, det här är en järnläk mot det besäkset, det är järnläk mot det är bestrejmet, det är tappet mot det är mot det hapet, det är järnläk mot det UIF. Så hade ju ett linje som där skulle vinna mot det. Men det var ju så att haft tro på mot det där man, ska man säga, de goda linjerna. Men det här var kanske klarat sig inte bättre mot det. Den värre linjen. Och nu möter det där ett eller annat steg utan förnämma nägan att den värre linjen. Så valt får inte gå under det alltid, det är försäljande. Men det var tro på det, men jag vant i att är mål att få oss i. Alltså det är störst i så är det tryst i för att kunna lägga ett avstryst av AHP. Vi har befärdats upp bland det steg. Att ha lärt av era sista åren från Janus och i touchen de färre. Och dessutom är det alltså Hesser, AP och IF och till Lejardain. B36 HP, NSO i Wuchinger, Nolse Vester, Bestreimer och TPK. Och alla dessa distningar vi lagt i månaden. Och det ska alltså vi måste säga att jag har inte klockslättande så att 100% tökar lötande för en FSF.fo under den här bannaren som är det kommande distningar. Här får det allt vi hans er kan förlägga allt ut som vi har bruk för det. Så vi vet inte att det kan gått vikskifte, kvitsson och allt det där som jag hör till. Och vi tar det snart.